En sueco primero. Sí, primero. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, jag heter Simon. Och jag heter Emily. Vi har varit här i Alicante på Colegio Internacional i 10 veckor. Och det har varit väldigt, väldigt roligt. Träffat väldigt mycket nya människor. Och lärarna här är väldigt trevliga och väldigt bra på att lära ut. Ja. Väldigt roliga. Det är väldigt roliga lektioner också. Och så är det små klasser som man hinner med mycket. Det är som ett annat inlärningssätt än man tänker i Sverige. Man arbetar med i grupp och man får öva väldigt, väldigt mycket på att prata. Jag har lärt mig väldigt mycket på det sättet att jag har fått prata precis. Det är inte på samma inlärningssätt som i Sverige, att man skriver väldigt mycket. Så det tycker jag är roligt. Och många roliga övningar som Simon sa. Jag har också lärt mig väldigt mycket. Ja, Simon började i A1 och sen så nu har han kommit ända till B1. Jag började A2 och så slutade jag i B1. Så det var ¿Y en español un poquito? Sí, me llamo Emily. Y me llamo Simon. Y somos Suecos. Sí. Hemos estado aquí en Alicante por 10 semanas. Sí. En Colegio Internacional. Muy bien. Sí. Y ha sido muy, muy bien. Sí, muy divertido. Los profesores son muy alegres y divertidos. Alegres y simpáticos. Sí. Sí. ¿Algo más? Nada más, muchas gracias y hasta la próxima. Sí. Adiós. Hasta luego.